Lika länge som internet har funnits så har internet använts för att träffa folk. Eh, tidigt så handlade det om tjänster som slog innan fötterna för kontaktannonserna i tidningarna. Det var kontaktannonssajter på nätet. Match.com är väl den största och mest kända kanske. Här hemma hade vi Mötesplatsen som jag tror fortfarande ingår i Chipstead-koncernen. Det finns också avvarter av de där eh, tjänster där eh, elitsinglar ska mötas eller där eh, du ska hitta någon att vara otrogen med. Jag minns väl den här Victoria Milan-historien. Men det finns också en annan sorts tjänster som har vuxit fram på nätet. Där Tinder kanske är den som är mest ikonisk. Tinder som för övrigt betyder fnöske på svenska. Ni vet det här man tänder brasan med. Eh, Tinder emulerade ju den fysiska världens möte genom att i huvudsak handlade om hur man ser ut. Alltså du, du visade, en, du fick se en profilbild och så kunde du svepa till höger, eller du kan fortfarande, svepa till höger för att säga den här människan tyckte jag så spännande ut eller svepa till vänster för att plocka bort dem. Och man kan väl säga att den stora poängen egentligen med Tinder, det var ju att det var först när båda två hade svept höger, alltså när det fanns någon slags inledande spark, så, som man fick se att den andra var intresserad. Och det var då man kunde inleda relationen. Sen har Tinder jobbat på sin modell under, under ganska många år. Ja, de har ju bara funnits sedan 2012. Men de har jobbat på modellen och plockat in en, en del sådana premiumfunktioner. Där känslan väl är att alla de premiumfunktionerna handlat om att du ska kunna öka din egen synlighet. Eller att ditt swipe ska bli tydligare och synligare för dem runt omkring dig. Så att du, du är lite grann så här marknadsför dig själv. Nu lanserar Tinder en ny tjänst som heter Tinder Gold. Som vänder lite grann på det här flödet. Och poängen med Tinder Gold är alltså att du egentligen kan få upp en lista på alla som har swipat dig. De marknadsför det grann som en, en, en effektivitetstjänst. Eller att du har en concierge eller en sekreterare som, som sitter där och swipar höger till dig för att du ska se vilka som, vilka som har gillat dig. Nu får du en lista istället. Du får alltså en sammanställning på det här. Och det finns andra som säkert vet mycket mer om det här. Men i mitt perspektiv så vänder det här lite grann på flödet igen. och Det blir så uppenbart att den som har pengar och den som är villig att betala. Ska vi säga Tinder Gold kostar väl, kostar 5 dollar i månaden? Ja 5 dollar i månaden. Den som kan pröjsa 50 spänn i månaden får alltså helt enkelt en, en genväg in till det här sociala urvalet då som, som man gör i, i Tinder. Och, som sagt, jag finns inte själv på Tinder. Det är inte lönt att ni letar efter mig där. Så jag är inte någon auktoritet på området. Men jag, jag frågar ju runt bland mina kompisar. Ibland får jag låna Brians telefon och höger och vänster vänsterspipa tillsammans med Kattis där så att vi får känna på tjänsten. Eh, och jag läser mycket om det. Men det som, det som skaver i mig här det är ju att, även om det naturligtvis alltid har varit så i den fysiska världen också, att pengar har spelat roll för vem du ska kunna träffa och i vilka sammanhang. Jag menar den som har fribiljetter till, till antikmässan har säkert lättare att få vänner med sig till antikmässan. Ja men ni är med! Så. Men vi hade väl högre förhoppningar på nätet. Tanken var väl att internet skulle vara lite grann den här demokratiserande plattformen där vi jämnade ut de här skillnaderna och där vi rörde oss i den riktningen. Jag vet inte, det här med att och, och köpa den här sortens funktioner på, på Tinder. Mm. Jag hade ju hellre sett att det, att det drog iväg. Jag menar en intressant utveckling av Tinder det är ju Bumble som startades av Whitney Wolf. En, den, en, den enda kvinnliga medgrundaren. Det var väl fem eller sex eller sju medgrundare av Tinder. Det var en kvinna, heter hette Whitney Wolf. Hon lämnade företaget med, med buller och bång för att, det, och, och anklagelser om sexuella trakasserier, vilket hon, hon vann. Det blev en, en uppgörelse runt det. Och hon startade en tjänst som heter Bumble. Som är, deras tagline är typ såhär Women first. Så principen är att det fungerar exakt likadant som Tinder fram till den punkten där det har blivit en match och man har fått en kontakt. Och i Tinder så kan då vem som helst öppna en konversation sen. Medan i Bumble så är det kvinnan som måste öppna konversationen. Om det inte är män som söker män eller kvinnor som söker kvinnor. För då fungerar det, precis som Tinder, hela vägen. Men om det är män och kvinnor som möts så får mannen bara sitta passiv i, i upp till 24 timmar som kvinnan har på sig och, och svara på meddelandet, inleda konversationen och Den sortens utvecklingar tycker jag är spännande. Där vi försöker ta liksom, de problemen och utmaningarna som vi har i den fysiska världen och så gör vi någonting åt dem i den digitala världen. Heja Bumble skulle jag säga. 50 000 användare signar upp där om dagen. så det är tydligen inte bara jag som säger heja Bumble. Anyway, jag vill att vi funderar på de här sätten där vi, kan, där vi kan låta den digitala världen ta de utmaningar vi ser i den fysiska världen. Till exempel runt vänskap och relationer och dating och till och med tillfälliga möten. Och så gör vi dem bättre i den digitala världen istället för att förstärka det problemet som vi har i den fysiska världen. Skulle vi inte kunna göra det till någon slags mission och fundera på hur vi kan Kanske till och med hitta sätt att och göra det till en god affär men, affär, men, men också göra gott.